Då placerar jag ett till paket då med massan 350 gram ovanpå det första. Och jag ska rita ut alla krafter som nu verkar på det undre paketet. Så jag tar och ritar det här undre paketet här då. Så där kan jag rita det. Så. Och så sen så ska vi titta här då på vad som händer. Jag ritar först det här undre paketet. Så, där. så. Och så sen så ritar jag det här övre paketet och jag ritar det kanske lite grann högre så men jag ritar det lite kortare så att jag ser vad jag har för någonting. Så. Och så ska vi se vilka krafter som vi har på det undre. Och från då Masscentrum här så har vi en tyngdkraft som verkar rakt ner. Som bestäms av massan på det undre paketet. Så jag har en kraft som är sådär. Det kallar jag för fg. Och den här fg är lika med massan på det undre. Multiplicerat med tyngdfaktorn. Så det är... 200 gram skriver i kilogram 0,2 gånger 9,82. Och det har jag räknat ut i den tidigare uppgiften. Den blev 1,96 Newton. Så den där kraften är 1,96 Newton. Sen påverkas ju det här av en kraft till. Och det är ju så att vi har ju en tyngd Som verkar på det här övre paketet som trycker ner mot det här underlaget. Och vi har en normalkraft som trycker uppåt här. Det vi har sen då, är att vi har en motkraft till den här normalkraften. Som är från underlaget här, eller från kontakten mellan det övre och det undre paketet som verkar neråt. Sådär. Så då ska jag rita den. Och den här kraften den bestäms ju av tyngden av det här övre paketet. Så jag kan kalla den kraften för F1. Och den här då till storlek är det samma som massan på det övre paketet. Multiplicerat med tyngdkraften på det övre paketet, alltså G. Så det här är 0,350 Multiplicerat med 9,82 Sådär och det här är då ungefär lika med 3,44 Så då om jag ritade den här då, en viss längd. Då ska jag rita den här kraften lite längre. Så jag ritar den så här lång. Så. Och det där är nog min kraft F1. Som då var lika med 3,44 Newton. Så jag har då två stycken krafter som är neråt. Jag har här då motkraften till normalkraften här som är 3,44 och så sen har jag tyngdkraften som trycker båda neråt Sen får jag då en normalkraft som vill trycka uppåt. Och eftersom de här båda paketen är stilla så måste normalkraften vara lika stor som de här båda men riktad åt motsatt håll. Och då har jag tagit och ritat den här då. Så lång och den där så lång. Så då ska vi försöka rita den här då. Jag ritar den blå från andra hållet. Här borta ritar den. Försöker rita den rakt upp här nu. Och så ritar jag den Sådär lång. Och så kallar jag det här för Fn. Så, där. så den här pilen är lika lång som den pilen och den pilen tillsammans. Och den här normalkraften. Den är då lika med Fg plus F1. Men riktad åt motsatta hållet. Så 1,96 plus 3,44 så det här blir 5,4 Newton. Så den där normalkraften 5,4 Newton. Så där, här har vi alla krafter som verkar på det undre paketet.